Ja, det har blivit tredje gången nu man är här. Så nu är tredje gången gilt. Och så är kallat magikens revansch. Om du bara känner på den att den... Yep, that's hard. Bard har ju varit lite sådär. Och det är väl mer det här att han vill ha koll på läget och inte bli lurad. Det han gnällde på egentligen, det var inte mitt nummer. Det var mina kläder och min hårfärg. Numret gillan, det såg man på klippen efteråt, han garvade ihjäl sig. Hej Johan! Halloj! Halloj! Välkommen! Tack så jättemycket. Jag har inte ändrat så jättemycket på min stil till i år. Ja, det andra hårfärgen, rosa, det är förra året, nu är det lite mörkbrunt. Men däremot har jag laddat med ett helt nytt nummer som kommer vara lite annorlunda. Förra året så körde jag magitrick. Det skrämde skiten ur Lagaila. Just. Hon slog mig helt oprovocerat på scen. Jag fattar ingenting, så jag är med livvakter i år. Men däremot så hoppas jag då istället att Alexander kan gilla det här. Johan, välkommen tillbaka för lite kläd. Helst vill du se Bard sitta som en fågelholke då och fånga mygg. Liksom det skulle vara bästa. Men gör han inte det får vi se till att något annat händer med honom. Dig känner jag igen lite. Du gör det. Ja. Förra året var jag med. Ja, och förra va? Ja, ja, men eller året innan till där. Ja. Och det blir magi även ikväll? Det blir magi till allas glädje, eller hur Bard? Ja, verkligen. Ja. Och vad ska vi förvänta oss här ikväll då? Förvänta er ingenting. Se istället vad det blir, för nu kommer det bli åk av. Okej. Okej. Spännande. Då kör vi. Scenen är din. Tack så jättemycket! Okej, kom igen! Men vi hoppas ju på Johan. Tredje gången helt, nu kör vi. Så här är det innan vi börjar. Tänkte jag bara visa min låda jag har här borta. Det är ingen människa där i, eller hur? Får jag komma ner till er och vara med er här nere vid bordet? Mm. Vad härligt! Och Batra, dig tänkte jag prata lite med. Ja, är det okej? Det är okej. Här har jag en massa lappar. Och på de lapparna har jag skrivit svenska kändisar. Och du kommer snart få välja en lapp på måfå. Och förhoppningsvis så kommer den kändisen dyka upp i lådan där. Visst låter det bra? Det låter som en bra start tycker jag. Ja, vi börjar med att gå igenom lite olika namn här. Pernilla Wahlgren. Niklas Wahlgren. Linus Wahlgren. Benjamin Ingrosso. Alltså, Bianca, jag kan hålla på hela kvällen med dina. Ja. Men det går inte riktigt. Varsågod, Sverige. Så vi kör Anna Kinberg Batra också. Samir Badrans pappa. Svenska kändisar. Gustav Mandelman skulle vara härligt. Det skulle vara kul. Ja. Agneta Sjödin. Mm. Är det här hela numret du håller på med? Det är en del av det. Men det är massa hela kvällen det här. Vi gör så här. Om du håller upp ena handen. Ja, så. Lägger vi leken där. Ja. Sen vill jag att du tar hälften av korten och lägger i andra näven. Okej, okay, så. Ja. Mm. Sen får du ge valfri höger till mig. Då ger jag den här vänstra till dig. Den? Bra. Mm. Ta hälften om där igen, lägg i andra handen. Och så ger den valfri höger till mig. Då ger den höger till dig. Då ger du den. Härligt. Då har vi inte jättemånga kort kvar, eller hur? Nej, det har vi inte. Peka på ett valfri kort, håll fingret på det. Då tar jag det. Är du helt säker? Ja, det... Du har alltså möjlighet att ändra om du vill. Ja, jag tar det. Vi kollar inte på det, utan vi lägger det där, så håller du handen på. Skyddar ordentligt. Du kunde ju vara liksom Gry Forssell, Ellen, Petra Mede, Gunde. Okay. Är ni med? Ja. Då ska vi gå upp på scenen. Och sen, David Batra, jag vill att du läser högt och ljudligt vad det står på kortet. Okej, okay, då läser jag gladiatorn Pansar. Nej. Nej. Med barn! Är det du? Nej, det är han, det är han. Är det jag? Ja. Du och jag ska snacka! Oj, oj, oj! Shit! Men vad fan? Men vad hände? Åh, oh, herregud! Nej, det var oväntat ändå på mig. Ja. Wow! I åratal har man suttit här och längtat efter en magiker som trollar bort Alexander Bard. Och idag händer det. Ja, exakt. Wow. Ja, det här var ju... Vilket revenge. Ja, men det kan vara, det bästa vi har sett här den här säsongen. Wow. Det här stämde ju. Ja. Det var faktiskt jättebra. Nej. Ska vi rösta eller? Ja, vi tar väl och rösta så fort som fan nu innan han har kommit. Ja. Ja.
Ja! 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 Vi delar det! Ha det bra! Ha det bra! Oh, snyggt! Ja, du gjorde det! Ja, jag gjorde det! Ja, kom! Ticket är säkert gammalt, men han har gjort det på sitt. Exakt, och det är det som är kul. Det blir en twist. Vad kul att ni kollar på Talang. Ja, eller hur? Och vill ni prenumerera så gör ni det där, va? Yes. Mm. Ni kan också likea videon, det blir vi glada av. Mm, här. Tack. Här. Ja. Där. Mm.